Välkomna till vecka 25. Det känns så stort. Alltså vecka 25 känns ju då att man börjar närma sig typ förlossning. Jag vet att det kanske inte riktigt stämmer helt och hållet. Men nästa gång jag ska träffa min barnmorska. Jag hade vecka 25 besök igår. Och nästa gång jag kommer träffa min barnmorska är vecka 29. Så liksom slutet av maj kommer jag träffa henne igen. Och då är vi vecka 29. Och gången efter det, då börjar jag träffa henne varje tredje vecka. Så då är det liksom hela tiden. Så det känns så skönt att det börjar komma igång med graviditeten. Så här ser magen ut i vecka 25. Just den här graviditeten har jag jämfört med väldigt mycket med hur andras magar ser ut. Jag vet inte varför, väldigt olikt när jag bryr mig. Men jag har varit såhär, oj min mage är större än vad det ska vara mindre, whatever. Men det var skönt, jag var på hos min barnmorska igår och magen är exakt på medeln av kurvan. Och vi lyssnade på hjärtljudet och den var typ mellan 140 och 148. Och vi vet ju inte kön och jag tror inte riktigt på sådana här myter. Men om man ska gå på myterna tyder det på att det är potentiellt en tjej som ligger i magen. Men det finns ju ingen forskning bakom något av det här. Dessutom så tycker jag att jag har en tjejmage. För att den är liksom rund istället för att den liksom sitter lågt ner. Men som sagt igen, det finns ingen forskning bakom det här. Jag går bara baserat på vad jag vet när jag hade född en kille först. Då såg min mage ut så här. Och sen när jag födde en tjej så såg min mage ut så här. Och jag tycker det här är mer lik min tjejmage. Vecka 25. Hur jag mår är, jag mår faktiskt väldigt bra. Jag har börjat få mer ont i typ nacke och rygg. Jag sover med gravidkudde så det hjälper väldigt mycket. Men jag sover också med våra två andra barn. Så det gör så att liksom, ja, man ligger i lite olika positioner och kanske inte ligger på bästa sättet. Eller sover en hel natt sömn. Så det är ju lite tråkigt. Jag har börjat få lite halsbränna också, inte skitkul. Och jag fortfarande kissar hela tiden. Men hos barnmorskan så kollade jag upp, jag tog faktiskt urinprov ifall att det skulle vara urinvägsinfektion. Vilket, jag tror inte det. Men ifall att det skulle vara det så tog vi prov eftersom att jag kissar hela tiden. Men det kan också vara för att det är mitt tredje barn och så kan det gå liksom. En annan typ milstolpe i graviditeten är att i vecka, jag tror till och med att det är vecka 24, men ja, nu är vecka 25, att man ringer förlossningen om det är någonting. Så om jag skulle fundera, alltså kanske inte bara funderingar, men om jag skulle känna någonting eller tycker att jag inte kände bebisen på en hel dag. Eller tycker att jag får för många sammandragningar som mer blir lika en värk. Eller vad som. Så då ringer jag till förlossningen. Och det är stort. Det är liksom. Då har man också passerat en period. Där det säger. Nu är bebisen. Ja. Helt enkelt. Och skulle. Kanske inte med bästa förutsättningar. Men skulle kunna komma ut just nu. Alltså, så det känns lite sjukt. Men man vill ju att den stannar där inne så länge som möjligt. Och bakar klart. Och kommer när den känner sig redo. En annan sak, apropå att känna sig redo. En annan sak vi pratade om är just inför förlossning lite grann. För att jag har fött. Jag kan göra typ en förlossningsberättelse. Eller nej men gud. Mina förlossningsberättelser är ju här på. Insåg jag. Det måste de ju vara. Så båda mina förlossningsberättelser finns ju redan på gravid vecka för vecka. Men jag har ju fött väldigt snabbt. Atticus födde jag på 3 timmar totalt. Från att liksom start till att han var ute. Och Pebble från första liksom start till att hon var ute var 1 timme. Med lite förvärkar och så. Men själva liksom, inte ens krystande. Alltså själva så här verkar plus krysta ut tog 1 timme med Pebble. Och det är väldigt snabbt. Jag tyckte det var nice. Vissa säger att de inte föredrar en sån snabb förlossning för att det känns som att man inte hänger med. Hade du frågat mig den dagen har jag ingen aning vad jag hade känt. Men jag tycker nu i efterhand att jag hoppas att jag får en lik förlossning på så sätt. Att det gick snabbt, det var intensivt, det var vackert, det var liksom coolt och powerful. Och sen kom hon ut och jag var så glad och så här. Det var en sån bra förlossning. Så jag hoppas, håller tummarna att det blir någonting likt. Men någonting vi diskuterade var att eftersom att jag födde barn ganska snabbt. Vet aldrig hur den här förlossningen ser ut. Varje graviditet är annorlunda. Så kanske jag ska ha en, jag tror att hon sa skicka remiss. Jag vet inte, nu
tar jag liksom, sätter ord i hennes mun. Men för mig att hon sa att vi kan skicka remiss till min förlossning redan nu, att jag vill prata, att vi kan prata med dem och se vad de föreslår. Föreslår om hur vi ska göra när det närmar sig BF. För att om jag födde Pebbo på en timme och om för någon anledning det här skulle gå lika snabbt eller snabbare, så vill jag ju hinna till sjukhuset. Så vi ska sätta en plan för det och lite av en förlossningsbrev och allt sånt där. Men just nu ska jag inte tänka på det. Någonting som har hjälpt mig just nu idag är att jag har startat en hypnobirthing-kurs. Det är Asabia och Opokoa. De är två systrar som är barnmorskor och doulor, och de är otroliga. Om ni inte följer dem på Instagram, följ dem. Det kan vara, om jag ska vara helt ärlig, lite såhär, om det är första graviditeten och man följer doulor. Jag vet, min första graviditet var jag såhär, what the heck is that? Och ville inte se moderkakan och allt sånt. Nu med tredje barnet så tycker jag bara att det är så coolt och blir så peppad av att se sådana videos. Men om det inte ger dig någonting i första graviditeten, då behöver du inte kolla på sånt. Men nu med tredje graviditeten så känner jag att om jag får välja så vill jag föda utan epidural. Jag födde en barn med, en barn utan. Och jag vill testa utan igen för att jag tyckte det var så cool upplevelse. Så jag har börjat den här hypnokursen. Där, den är helt fantastisk. Alltså jag kan inte rekommendera den nog. Framförallt om ni skulle ha någon typ av förlossningsrädsla eller något sånt där. För att jag tycker att systrarna pratar så tydligt om både det. Alltså fakta och medicinska och hur det går till i en förlossning. Men med väldigt mycket pepp, stödord, liksom affirmations och tips på saker som kan hjälpa dig känna dig trygg och allt möjligt. Exempelvis, vi kan göra en när jag packar min hospital-bag, vad heter BB-väska. Men exempelvis den här filten har jag haft med mig på varje förlossning. Det låter lite gross, vi har absolut tvättat den. Det var inte med liksom när jag födde. Men varje gång efter, när vi har sovit kvar på BB, både i USA och Sverige, så har jag haft den här filten. Och jag har sovit med den och gosat med barnen med den. Det bara blev så, den var med första gången. Jag ville ta med den andra gången, kommer ta med den tredje gången. Om allt går som planerat. Och det är någonting som ger mig pepp, trygghet, styrka, att jag har gjort det här förr, jag kan göra det här igen. Och så här, snart kommer en bebis som du får gosa med och hon får också vara en del av den här filten. Så tjejerna ger mycket tips om lite sånt, att så här, om man föder på sjukhus, hur kan man få det att känna sig tryggt hemma, varmt, ja, alla de sakerna. Jag tänker att jag läser, jag kan klippa in exakt hur hemsidan och allting ser ut, för att det är helt fantastiskt. Och jag har nu lyssnat på nästan alla kapitlar. Och jag som ändå har fött två barn känner att det här hjälper mig enormt. Alltså jag älskar. Hela första kapitlet handlar typ om att tänk om man sa så här istället så här. Och älskar hur man kan vända på ganska negativt laddade ord inom förlossning till någonting som är positivt. Och det låter flummigt eller låter ganska så självklart. Men det är inte självklart. Och det hjälper så mycket att tänka på saker. Om man bara ändrar ett ord så låter det annorlunda. Och då pratar de om verkar och hur man kan tänka på verkar istället för att kalla det en verk och kalla det en våg. Och det är någonting som satt mycket med mig. Jag har ju liksom uppvuxen i Florida. Jag är ingen surfare på något sätt och vis alls. Men uppvuxen i Florida, havet betyder mycket till mig. Skärgården betyder mycket till mig. Att vara i vatten betyder mycket till mig. Och att se en verk som en våg som kommer, man klarar av den och sen lugn. Jag vet exakt den känslan och när jag födde Pebbo så fick jag exakt den känslan. Så att kalla en verk en våg istället är någonting som jag kommer testa den här gången. Och jag vet att jag lyssnade på en podd med två mammor, en från Australien och en från USA. Och hon sa, I was just riding the wave. Så jag tycker det låter så mycket härligare än jag klarade av verken eller jag tog den. Men såhär, I rode the wave. Och det var coolt sätt att se på det. Men jag tänker att ni kan kolla upp det om ni vill och känner för det. De är fantastiska och jag tänker att jag avslutar med någonting de skrev i första kapitlet som välkomningsgrejen. Nu snor jag deras ord, men det hjälpte mig väldigt mycket och fick mig peppad inför förlossning och allt däremellan. Och PS,
jag vill också njuta av den här graviditeten, för att det är svårt också, för att man har hälsbränna, man har ont i ryggen och man har allt möjligt. Men jag vill njuta av den här graviditeten på så sätt att det kanske är en av mina sista, eller så är det min sista, vem vet. Alltså, jag tror att jag vill ha 4 barn, men who knows, och jag vill bara vara med på hela resan och inte bara spola framåt till jag vill föda. För att även om jag är taggad på att föda, så är jag vill inte ha pratat om det liksom. Okej, födsel kan handla om så mycket mer än att bara överleva och härda ut. Födelsedagen kan och bör vara en av de mest stärkande och mäktiga upplevelserna i ditt liv. Det är en dag de flesta aldrig glömmer, och det gäller både den som föder och den som föds. Minnet av vår födsel lever kvar i oss och påverkar oss under den första tiden med ditt barn och livet ut. Tillsammans ser vi till att du minns födelsedagen på bästa möjliga sätt. Och det tyckte jag var helt rätt ord, och alla förtjänar det. Så check it out. Jag kommenterar vilken ni är i, så kan jag veta det. Och hur ni mår, om ni har någon av mina symptom eller har tips på någonting för halsbränna eller vad som, för ont i ryggen eller vad som. Men ja, nu ska jag njuta av min kopp kaffe. Jag ska gå och träna lite. Och så ses vi om 2 veckor i vecka 27.